Hej och välkommen till Samhällskunskap 1 av 2 med mig P.O. Särnammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Vi ska prata om samhällsekonomi som ingår i det här paketet med samhällsekonomi och hållbar utveckling. Och det handlar om den här powerpointen, samhällsekonomi, den är ganska lång, jag ska visa den. Det är 27 bilder och den sista förklarar lite vad det är för område och hur det hänger ihop med kunskapskraven och målen för kursen. Här har vi målen i punktform och här har vi kunskapskrav. Politiska ideologier och deras koppling till samhällsbyggande och välfärdsteorier. Samhällsekonomi, till exempel ekonomiska strukturer och flöden i Sverige och internationellt. Försörjning, tillväxt och företagande, resursanvändning och resursfördelning utifrån olika förutsättningar. De två är det handlar om i första hand. Sen anknyter det kanske möjligtvis till trean. Okej, och det leder fram till att förstå ett antal begrepp då. Och då, det är de här närmare 50 begreppen då som du säkert känner igen sen förr, så det är ingen oro där. Men några är nya. Några ingår i ett sammanhang så att av ett begrepp produktionsfaktorer så består det av ett antal små underord och begrepp då. Så det är en bit. Det är helt klart. Att ta in. Men vi börjar direkt. Och första omgången här är 20 minuter och jag ska försöka hinna till pengar. Vad är pengar där då? Ungefär så långt. Och samhällsekonomi alltså. Med betoning på ekonomi. Ekonomi är ett grundläggande begrepp. Det handlar om balansen mellan inkomster, tillgångar och utgifter, skulder kanske. Och en balans kan ju se ut så här. En balans kan ju vara en våg mellan kärlek och pengar. Jag vet aldrig. Och, oftast är det kanske aldrig däremellan det står. Men det var en balans i alla fall. Jag tänkte kunna illustrera någonting. Vi har en inkomst. Det kan vara lön. Studiebidrag, studiemedel. Det är väl det som regelbundet flyter in i kassan. Om vi tittar på ekonomi ur ett privatekonomiskt perspektiv. För att förstå begreppen här då. De grundläggande. Vi har tillgångar. Det är det vi äger som är värdefullt. Det är pengar. Kanske kunskap. Som kan omsättas till pengar kanske. Arbetskraft. Prylar. Egendomar med mera. Utgifter. Det vi vill ha eller vill ha mer av eller annorlunda av. Mat, bostad, mobiltelefon, dator, bil, utbildning, aktier. Ett bra liv vad det kan vara. Skulder. Det är ju pengar vi lånat. Och när man blir äldre lånar man kanske till bostad, bil. Men ibland kan det vara minus på kreditkortet. Då är det ju också en skuld. Och den här balansen, inkomst och tillgångar, ska ju balansera med utgifter och skulder då. Okej. Men om vi tar samhällsekonomi med betoning på samhälle då. I hela vårt samhälle får vi tillsammans demokratiskt bestämma hur vi vill ha det med genom våra politiska val då. Så kan man någorlunda justera saker och ting då. Och genom 100 år här ungefär så har vi fått det samhälle vi har idag då. Och den här mixen som är den typiska svenska. Och andra länder har sin mix. Vi bestämmer vad som ska produceras. I ett land då, om vi tar samhällsperspektivet. Hur det ska produceras. Vem som ska styra över produktionen. Och hur de ekonomiska resultaten ska fördelas. De här bitarna kan man titta på då. Och så kan man jämföra olika länderna. Vad som produceras i olika länder. Hur
under vilka villkor det produceras, vem som styr över produktionen och hur de här ekonomiska resultaten fördelas. Bra tankar för att kunna jämföra mellan olika länder och också reflektera över sitt eget land. Nu ska jag visa på några olika ekonomiska system. I Sverige har vi ju vi har flera ekonomiska system. Vi har framförallt två. Det kapitalistiska eller marknadsekonomiska systemet och planekonomi. Och så har vi en blandvariant som då ska vara Sverige. Kommer på slutet där. Vi backar lite. Ett sånt här system bygger på att det är marknaden, företagen och konsumenterna tillsammans som på något sätt håller hela systemet igång. Tillgång och efterfrågan styrs av en slags osynlig hand här då. Eller det här handslaget mellan konsumenter och producenter. Sinnebilden för kapitalismen är USA. Och då tänker man sig att det är konsumenternas efterfrågan som styr tillgången på varor. Så det man önskar sig på något sätt förutser eller kommer informationen fram till producenterna och det levereras. Eller så skapas efterfrågan genom reklam. Att det finns några nya flingor som man försöker få människor att köpa. Eller en ny doft på tvättmedlet som verkar intressant. Efterfrågan styr också priser. Jag vet inte om det känns bekant för dig att det är så. Många gånger tänker man sig att priserna styrs av vad varan så att säga är värd genom tillverkning och bearbetning och förfining och ja, sådana sammanhang. Och det styr givetvis det lägsta priset på varan. För annars så kommer producenten inte tillverka det här då. Om det inte finns någon lönsamhet i det. Men slutpriset bestäms ju av efterfrågan när kunderna tävlar om, konkurrerar kan man väl säga på ett sätt då om att köpa den här produkten. Och tillverkarna kan då modifiera tillgången på marknaden och lite reglera priset då. Finns det få av varan så kan intresset vara så stort bland konsumenterna att man är beredd att betala mer för varan. Efterfrågan på arbetskraft styr löner, säger man. Så vi har det här med tillgång och efterfrågan som reglerar ekonomin, den osynliga handen kan man säga. Och finns det få programmerare till exempel och behovet av programmerare ökar då kommer företagen som finns i de här branscherna tävla om de duktiga programmerarna som finns och trigga höja priserna, höja lönerna för att locka till sig de bästa programmerarna och så är det i alla branscher och yrken. Finns det däremot väldigt många lokalvårdare så, eller personer som är beredda att städa
som yrke då kan företagen liksom ge mindre i lön, för de tänker det kommer ändå folk och söker tjänsterna då. Statens roll i det här då, det är att se till att lagar och regler upprätthålls. Man försöker inte styra ekonomin, man försöker inte balansera den. Man försöker inte kompensera svaga grupper som kan bli utsatta för ganska låga löner, och som städarna då till exempel. Och genom att priserna är rörliga regleras tillgång på varor. Så är det, finns det väldigt få av någon vara, så höjs priset och producenter blir intresserade av att producera sådana varor, konkurrera med andra, och då kommer tillgången av den här varan att öka och priset kommer sänkas, vilket gynnar konsumenten. Och i konkurrensen kommer man hamna med en bra prisnivå, som den osynliga handeln igen. Konkurrens sänker priserna och ökar effektiviteten. Företagen kommer hela tiden tävla om att producera den efterfrågade varan till bästa pris. Det här systemet blir ju, kan man säga då, generellt sett missgynna svaga grupper. Kan leda till stora ekonomiska klyftor, för staten går inte in här, kommunen går inte in här och kompenserar personer som kanske inte kan jobba eller inte har någon efterfrågad talang eller kunskap, förmåga då. Och det är ju på många sätt pengarna som styr i en kapitalism eller i ett marknadssystem då. Motsatsen är det som fanns i det gamla Sovjetunionen. Då var staten allt. Staten äger och styr alla stora fabriker och bondgårdar. Allt företag, jordbruk, och alla är statsanställda, och då kan staten bestämma lönerna. De bestämmer också priset på varorna och allting. Och man gör upp produktionsplaner, traditionellt sett femårsplaner. Det gör man fortfarande i Kina. Även om Kina inte längre är en fullt ut en kommunistisk planekonomi, utan det är ju en bland, har blivit någon slags jag törs knappt säga vad det är för någonting, men slags kapitalistisk planekonomi. Där får vi stor ekonomisk jämlikhet. Det hade vi i det gamla Sovjetunionen. Låg arbetslöshet. Alla fick jobb. Alla gavs ett jobb. Och man gavs ungefär lika lön. Men den här fiffiga grejen med att vi hade, där marknaden kunde styra tillgång och efterfrågan så att säga, genom den osynliga handeln, funkar ju inte då, utan här är det ju då myndigheterna som måste på något sätt förutse behoven då. Och därför gör man upp de här femårsplanerna. Hur mycket tvål vill man ha? Hur mycket bostäder vill man ha? Hur många bilar vill man ha? Hur många datorer vill man ha? Så att, men det här blir ganska svårt. Och man brukar säga att det blir en ineffektiv ekonomi. Och personer med stor talang så här, de ser inget behov av att... Det finns ingen poäng med att kämpa för något. Man kan ändå inte bli rik, eller man kan kanske inte få någon särskild framgång, för alla behandlas ju lika, alla får samma lön oavsett insats då. Man kan inte äga något själv i en kommunistisk planekonomi då, utan allt är statens fortfarande då. Man kan inte samla något på hög. Staten äger allt, och det enda man har att disponera är sin inkomst. Möjligen kan man köpa en dacha, en liten kolonilott. Så därför kanske blandekonomier är bra då.
där man har lite av varje för att skydda de allra svagaste. För att kunna reglera arbetslöshet och göra insatser då på marknaden. I en blandekonomi som i Sverige så har vi både statliga företag och privata företag. Och staten styr ekonomin i utjämnande syfte för att den är vilda, så att säga, om man får säga så, kapitalismen inte ska slå ut de svaga i samhället utan man ska reglera det här då. Men det blir ju hela tiden så att nya regler sätts in för att matcha nya ojämlikheter. Vilket gör att marknaden anpassar sig och sen måste staten gå in igen, göra nya regler, företagen anpassar sig, hitta något kryphål eller anpassa sig på annat sätt för att maximera vinst. Och det är ju inget fel, men det blir lite speciellt och så blir det. Men i bästa fall får man en blandekonomi. Det bästa från kapitalismen och det bästa från planekonomin undviker det allra sämsta från båda då. Och det här var väldigt översiktligt beskrivet förstås. Och därmed har vi förklarat något om vad som var på den förra punkten här då. I vårt samhälle får vi bestämma vad som ska produceras, under vilka villkor det ska produceras, vem ska styra över produktionen, är det privat eller är det statligt liksom, och hur ska det ekonomiska resultat fördelas, ska det privata företagsamheten helt bestämma detta eller ska företagen styra helt, eller är det någon liksom mix här emellan då, ska man ha lägsta löner, ska facket och företagen förhandla tillsammans om lönebildningen till exempel. Såna bitar finns i ett ekonomiskt system som mycket enkelt och översiktligt här då beskrivs. Pengar är ju något väldigt spännande och intressant. Och man kan ju fråga sig vad är pengar värt och vad är 10 kronor värt för att, som är lite tankeexperiment då. En 10 krona är värd 10 enkronor. En krona då, det är ganska självklart. Det är kanske värt en Piggelin. En liten hamburgare. Ja, vi har lite varuvärde här på 10 kronor. Det kan vara värt en euro. Eller en dollar ungefär. Eller knappt ett pund. Kan det vara värt en tjänst? Städa och torka av diskbänken hemma. Vill du göra det för 10 kronor? Men en 10 krona är inte värd så mycket som peng betraktat om man tänker på själva metallvärdet då. Men det kan ju ha ett samlarvärde. Gamla pengar kan ju vara mer värda. Och ibland så finns det speciella pengar som Joakim från Ankas turpeng då. Så kan det ju finnas pengar med affektionsvärde av något slag då. Turkronan som kanske till och med har något slags lite mytologisk effekt då. Och kan påverka Joakims tur. Tur i affärer. Vad är pengar historiskt sett? Pengar kan man förklara som sparat arbete. En symbol för sparat arbete. Förr kunde pengar bytas ut mot guld eller silver. Men idag till och med på banken alltså. Men det är ju inte så riktigt längre. Men vi har en guldreserv i Sverige och USA har ett Fort Knox. Och guldreserven är ett av många sätt att balansera kronans värde gentemot andra valutor och andra ekonomiska effekter i samhället. För vi vill ju behålla pengarnas värde då på något sätt, vad det nu är för något, det här värdet.
vad det här värdet består i då. Den svenska kronans värde backas upp av hela den svenska ekonomin, för pengarna är ju någon slags symbol för ekonomi. Pengarna har ju ett förtroendevärde då, eftersom man inte kan byta ut det i någonting annat bestämt, utan det guldvärdet, pengarnas guldvärde finns ju på marknaden, om man säger. Svenska kronor är inte fixerad vid ett speciellt antal gram guld som det faktiskt var för. Förr kunde man ha ekonomin reglerad på det sättet, men nu har vi ett flytande värde istället då. Gamla pengar var ju gjorda av guld och silver och koppar. Och stämplingen var ju liksom för att det motsvarar en specifik vikt eller en storlek på det här guldet, kopparen, silvret. Och kungabilden som det ofta är på pengen, på myntet, det var ju kungen garanterade värdet, stämplingen liksom. Och vi har mytologiska personer som kung Midas och Krösus i antikens medelhavsmiljön i antiken. Och här har vi Krösus Sork i Bamse. Det är ju inte den Krösus då, men namnet har Bamse tagit upp. Han är ju en moraliskt mycket tveksam figur då, hos Bamse. De flesta pengarna idag är ju inte mynt och sedlar, utan bara siffror på banken. Så det är lite spännande tanke då att de pengarna vi har, de är fiktiva, så att säga. De är inte ens mynt och sedlar längre, utan bara värden på konton i en bank. Sen har vi mycket andra spännande pengar. Bitcoins till exempel, en kryptovaluta som har ett värde i förhållande, som användarna av bitcoins tillsammans på något sätt bestämmer att det är värt då. Det är en begränsad resurs, men värdet av att använda bitcoin som betalningsmedel är så stort att det funkar på något sätt. Och det går ju att växla bitcoins till andra valutor. Men det är också ett värde som flyter. Det är användarna av bitcoin som bestämmer, så att säga, växelkursen. Facebook vill lansera Libra, en slags kryptovaluta då. Och Riksbanken vill införa en e-krona på sikt. Vi får se hur det blir med det här projektet. Och där tror jag stannar så länge. Så tar vi del 2 alldeles strax, och ni kommer se att det kommer bestå av de här bitarna. Och den stora frågan var, varför är vissa stater fattiga? Vad är det som gör att en stat blir fattig då? Och vad är det som gör att en stat är rik? Ja, det är de här grejerna. Ska förklara det i del 2.